Jag ser ingenting. Fortsätt leta. Mina avläsningar är entydiga. Vad? Du milde muräna, det trodde jag aldrig. Va? Har du hittat signalen? Det är vår bil. Sist jag såg den flöt den iväg på ett isflak i Kanada. Och nu är den här. Det är mycket möjligt med tanke på havsströmmarna. Jag måste hämta den. Oroa dig inte, lilla bil. Här kommer mamma. Tänk inte ens tanken på att simma, Murray. Vattnet är iskallt. Du skulle frysa ihjäl direkt. Men min älskade lilla bil! Stanna där, så borde jag kunna dra den till dig med hjälp av min radiostyrda helikopter. Tack, Penelope! Vad vore vi utan dig och dina radiostyrda prylar? Använd den där prylen för att dra bilen mot mig. Det är bara bilen som pekar mot mig. Älskade lilla bil som jag har saknat dig. Jag ska befria dig från ett iskalla fängelse. Akta dig, Murray. Lokalbefolkningen vägrar ha sett dig. Det går inte, Murray. Det är för farligt här. Vi får hämta bilen sen. Men jag kan inte förlora den igen. Glöm bilen nu. Du klarar det aldrig. Men nej. Nej. Antingen hjälper du mig eller så flyttar du på dig. Hon ska med mig. Okej, jag har lite bensin kvar. Dra så hårt du bara kan. Så försöker jag hålla vägen fri. Men bensinen är slut.
Jag kan inte göra något åt spikarna i din väg. Men vi är ju så nära. Du gjorde ditt bästa. Vi har inget val nu. Hon har rätt, Murray. Det är lönlöst. Ta dig därifrån nu. Rädda dig själv. Jag tänker inte. Jag tänker aldrig lämna henne igen. Det är ord som hugger som knivar i en faders hjärta. Om jag hade haft sån styrka när de kom och tog min dotter. Räds icke, omodige flodhäst. Jag ska förstöra hindren i din väg. Ta det försiktigt med fyrverkerierna, pandakungen. Annars kan Murray bli skadad. Låt honom vara, era hundar. Pandakungen befaller er att sluta. Tände elden i min själ på nytt. Jag känner mig levande för första gången på åratal. Nä, det är jag som ska tacka dig. Du har kängt på att åka i framsätet i en hel månad framåt. Vilken ära. Tack så mycket.